Hej! Netti här från Skrivande skola. Jag heter alltså Anette Kronholm och jag är projektledare för Skrivande skola. Välkommen till dig till en alldeles ny termin. Jag hoppas att du har haft en skön sommar. Skrivande skola, du är en av 2500 elever som går i en skrivande skola. Det här är ett projekt som finns över hela Svenskfinland. Skrivandet, ja, det behövs i de allra flesta ämnen i skolan där du jobbar tillsammans med dina lärare. Och skrivandet, det behövs också ute i det verkliga livet. Inte minst sen när du börjar sommarjobba, skriva mejl, förmedla dig med världen. Men skrivandet, det sker ju inte bara så här i ett häfte med penna, utan vi skriver på våra skärmar ständigt och jämt. Vi skriver med tangentbord, inte minst i skolan. Och orden, det är de vi behöver för att skriva och språket behöver vi för att skriva. Nu vill vi från projektet dela ut lite material till er som jobbar ute i skolorna. Du som elev kommer att få ett bokmärke av din lärare. Varför ett bokmärke? Det sätter man ju en bok. Jo, om man vill bli en god skribent, bra på att skriva, då behöver man läsa mycket. Så genom att använda bokmärket i de böcker du läser, faktaböcker, romaner, spänningslitteratur, serier, sagoböcker, vad det än kan vara, så påminner dig bokmärket om att skrivandet behöver läsningen som grund. Sen kommer lärarna att få ett klistermärke. Jag hoppas att det här dyker upp på lärarnas laptopar. Och det blir också sådana påminnelser om att tangentbordet är också en jätteviktig plats för vårt skrivande idag. Och så viftar jag redan med den här affischen. Den kommer sen att hänga i skolan som ett synligt tecken på att du går i en skrivande skola. Lite repetition. I fjol, minns ni att ni, era lärare talade om layoutmodellen eller skribentens checklista? Det vill säga, hur lägger jag upp min text? Hur börjar jag? Var sätter jag mitt namn? Komma ihåg stycken och sånt. Och sen när du är klar, att använda den här checklistan. Så var det också en video kring Wilma-meddelanden. Hur får du din lärare på gott humör när du skriver Wilma-meddelanden till hen? Och så lärarna då. Ja, de är 350 stycken ute i Svenskfinland som jobbar med skrivpedagogik. Vi vill tala samma språk om olika texter och skrivuppgifter. Vi vill hjälpa dig som en skrivande ung människa. Att du ska känna att jag är på en bra plats för att lära mig mer om språket, om skrivandet. Och med de orden så önskar jag dig en jättefin start på läsåret. Jag hoppas att bokmärkena kommer väl till användning och att vi ses någon gång sen när jag kommer ut till skolorna.